Hej och välkommen till Morningstar. Så det var coolt, Hanna filmade oss där nere i siluetterna, skuggan. Så vi är nämligen i Stockholm. Vi är alldeles utanför slottet i Stockholm. Vi har bott på ett hotell här, alldeles vid Storkyrkan. Och husen som är här borta, kan du filma Hanna? Där. Och där, det är riksdagshusen. Det är där alla politikerna jobbar. Och vi känner några politiker som jobbar där. Vi brukar träffa dem ibland, men nu ska vi inte göra det idag, för det hinner vi inte. Men vet du vad? Det som de gör, de vi känner, de är kristna. Och så jobbar de där i riksdagen och bestämmer saker och så. Och det är jätteviktigt att de tar kloka och bra beslut. Så att jag tycker att du och jag ska bestämma att vi ska be för dem. Vi har säkert gjort några filmer om när vi har varit där inne och pratat med dem och sådär. Och för dem, det är jätteviktiga saker de gör. Och att det är kristna människor in i riksdagen är ju jättebra. Och då ska vi be att Gud gör dem modiga så att de vågar stå upp för det som är sant och rätt och det som Bibeln säger. Och de behöver verkligen våra böner. Och det står ju så här i Bibeln att från barn och spädbarns mun har jag upprättat en makt. Alltså för du som är liten, det är väldigt starka böner du har. För det står i Bibeln att barns bön är väldigt stark. Så jag tycker att du ska be för politikerna, och speciellt de som är kristna, så att de får deras röst hörd. Det tycker jag vi bestämmer, ja. Här är solen i stan. Ha en bra dag. Ses. Hej då.